han är ju en fantastisk skidåkare och en taktiker som gör allting rätt. Men det här han gör på upploppet känner ju inte jag är så kul i alla fall. Nej, men det här, så långt är det väl okej att han åker och tystar publiken med tanke på vad Harvey gjorde då under sprintstafetten och sådär. Men för min del så går han ju över gränsen när han gör en stoppsladd och liksom innan mållinjen väntar in de andra konkurrenterna. Jag tycker inte att det är snyggt. Vi sa under den här avslutande sträckan att han är en varg som är ute och med sina får, men han har också en annan sida här. Här är han ju en gris som driver med sina konkurrenter och det här är inte snyggt. Jag tycker han är så stor som idrottsman Peter Northug när det gäller vad han presterar rent sportsligt att han borde kunna stå över sånt här. Det är inte snyggt.